Reloading. Nej, var den spytta? Färdig. Hej, Digga. Ja, hon spolar nu. Gick så långt det var. Ja. Extra banking. Ansätter! Charger on winner. Inläsare. Let's go, Mike. Jag alltid skulle säga till dem. Jag alltid. Ja, jag är Jag sitter... Åh. Never. Mike, what the fuck? Okay. Let's go, people. Let's Hey, go. get in here. Take that, you mealy-mouthed Yeah. bastard. Yeah! It's a much chubu. No, it's a man too, eh? Precis rätt va? Meal fight. Skit, jag drappade en. Ups. Det var Hunter faktiskt. Med meal är det första. Inte på en. Vi dräpa. Vi kicka. Vi dräpa. Jag drappar en smoker av mig också. Jag vill ju free runt där nu. Det tjejlet. Du kickar för his ass också. Jag ska heala med Mike. Jag har inte mätt gett nervös. You get it. Let's go. Almost back to the boat. Jag är så bra. Ja, What are we tack för supposed to det. signal him with? Yes, Hey, what if we turn on the burner tank sign? Dico! Det är gold kvar. Lycka igång nu. Lycka igång nu. Yeah. Au. Jag bara testa. Utan ryggar. Yeah. Hittar inte en. Here pills. Grabbing pills. Jättets. Jo, faktiskt. See, it's just like Aaron. So, Mike, come on. Skit i det. Jag har mätt gett. Jag ligger två efter. Det är för gott. Nej, jag har vet inte. Så vill jag inte. Kom 23. Nej, jag vet. Reloading. All good now. Yeah. Hejta Biggle. Oh, Reload. Jag säger. Isn't there a rifle there? Reloading. Gular, isn't it? The third rifle all Ja. there. Men också nog brinner det. 16. Det är faktiskt. Det är sån här crossfire. Det var Lukas man har fame och... Ja, crossfire. Reloading. Inte akkurat brukar men Nej. Reloading. precis så det zombie tycker den där kan säga. Ja, vi är redo att äntligen. Vi får många det här ju. Reloading. Here first aid. Gear. Här, sluta. Here first Hey, aid. I'm reloading. First aid till och med. Något ute. Kom on. Du kan räkna upp. Stop squirming. I'm gonna heal you. Stop squirming in the room. Buzz. Det är som du ska barbera med. Here är istället Anna här. Så är det Hold bara on, efter y'all. rätt. I'm healing. Jag vill kasta... Ja, bra first aid. Ja. Men... Här. Ah, that me you. Hey, Mike. Mike, what the F? Mike, vi ska inte fråga allt. Vi ska fråga det ilu vad tänker vi. Du frågar som en catchpacka. Men... Ett, start med dem. Så sker Mike. Här är det. Ja. Får man Kostar den här? Shit, Mike! För bilen! Ja, bilen! Bilen! Nej. Akta för det. Ska man ha den? Okej, hända mig, ja. Nej, det är det. Det är en sak. Nej. Ah, shit, something! Dodge the fucking...
Very safe. Reloading. I fucking spin. You do first me. Du skulle zombie standa fyrir Raven. Come on. Helvete, det är liv. Guy. Ah shit man, du var väck. Det är vatten runt dig, vad heter det? Kan jag? Okay. Bad. This is an egg with vengeance. Jag tror bara med det. Shit! Oh, get off my even. Zombie. From F1 är online. Gillar det. Busting it up in here. Shit. Ja, och killar det. That's what I'm talking Let's about. go tonight. Oh yeah. It's so good to be on the roof. Jag är väldigt fyra för klar. Too better. Let's go man. I got the best balance ever. Vi First up. är bara inte en sten. Yeah, don't worry. We had that. Charger. Ja. Have you found one? After the helvete. Oh shit. Ta en tank? Ja, det är svett på det. Jag har ju chansen. Reloading. Mike. Johan är det. Jag säger fuck. Jag säger han bara. Reloading. Come on. Ja. Alright, let's go. Fuck you. Ikke for nær i kanten, Mike, okay? Ja, du, inte på den här kanten, du är nere. Jag menar, vi vill sikkert titta Charger with butter gem. Det var slåvligt. Jimmy. About. Han är here, Mike. Let's go. Okay. Ow. Amen. Bridge is down. Let's go. Kom de in, Mike. Såna kanten. Vi är skräckis. Det står sig. Yeah! Woo! Yeah, vi rodlar. Tjej. Yes, äntligen fick vi achievementet. Galera, tjugo. Weatherman. Jag har en Weather Girls, men inte Weatherman. Kan det träffa en timme? Vi vann banan. Cool. Till klar kampanj. Va? Helt om man spannar Mike. Vit rola. Annars ska jag gå igen som mamma på min... Okej. Man ska lätt ju vi.